Brynäs Malmö är över, som slutade med en hemmaseger 2-1 efter förlängningsspel. En match som hade många olika ansikten, inte minst periodmässigt. Jag börjar med dig, Thomas, bortalaget. Vad säger du om Malmös insats? Ja, intressant. Men nu jag ska sammanfatta, men jag tänkte göra det ganska kort. Då. Jag tycker första perioden är jämn. Jag tycker andra perioden är Brynäs. Jag tycker tredje perioden är våran. Ungefär så. Så jag tycker att det oavgjorda resultatet är väl ganska rättvist, kan jag tycka. Jag tycker båda lagen kan ta 3 poäng. Och båda lagen kan ta 2 poäng och 1 poäng. Någonstans där. Jag tycker vi slarvar lite med andra perioden i spelet med pucken i mittzon framförallt. Där vi blir lite skvättiga. Vi spelar lite för långsamt. Brynäs försök tar oss lite där. Och så får de lite snurr i vår zon. Så att, det tycker jag vi rättar till inför sista. Och jag tycker att vi bygger lite längre anfall. Och där har vi bud på ett mål, på ett par mål kan jag tycka. Jag tycker Kiwi Aho grym i målet. Jag tycker Hansas kedja är riktigt, riktigt, riktigt bra. Med flera. Så att vi tar poäng igen. Jag vet inte i vilken ordningen det är. Men jag är imponerad över det här laget. Hur man hittar kraft och hittar vägar in i matcherna på olika sätt hela tiden. Så stort plus till grabbarna. Andra perioden får vi titta på, göra någonting bättre av. Ja, för att vi måste också hitta ett sätt att bli bättre på i 60 minuter. Jag vet inte om det var en bra sammanfattning. Du kan fylla i. Du behöver inte säga någonting. Allomfattande. Niklas, vad säger du om Brynäs match? Nej, jag tycker att det är ett steg åt rätt håll. Jag håller med i mångt och mycket av vad Kollar säger här. Det är olika ansikten när lagarna kommer in i anfallszon och blir lite små ibland. Vi blir skvättiga båda lagarna med pucken. Det är det jag tycker om våran tredje period, och det är väl det du tycker om andra perioden. Så att, nej, men det, jag tycker ändå att det är en jäkla bra hockeymatch. Och det är fullt intensivt närkampsspel och det är krig om varje centimeter ute där. Så att, jag tycker också att det kanske påminner lite grann två lag som spelar relativt lika och väldigt intensiva, duktiga på spelvändningar och det här. Men jag tycker att vi har förlorat 2 matcher och idag steppar vi tillbaka. Våra 3-mot-3-spel tycker jag är jättebra. Så att det kan gå hur som helst, men jag är jätteglad att vi har 2 poäng idag. Tack för det, Niklas. Frågan är öppen. Vad säger du om Källgrens insatser då? Jättebra. Han är lugn. Han är trygg. Ja, jag tycker han är jättebra. Jag tycker jag har 2 bra målvakter som tävlar och som är lugna i kassen. Så nu vet du inte vem du ska ställa på måndag helt enkelt? Det är en ny dag på måndag, så vi får se. Thomas, de 2 som är frånvarande, Ikonen och Olofsson, vad har du för status på dem? Ja, jag vet inte, men de spelar inte idag. Vi får ta en ny sittning på tisdag. Vi leder 2 dagar. Jag hoppas att någon av dem är tillbaka till på torsdag. Det är väl min förhoppning. Men jag vet faktiskt inte. Hur tycker du utfallet blev att sätta Happala som ytterforward? Det är inte han som pigg ut idag. Tyckte han, de skapade faktiskt en hel del den kedjan, tycker jag. Så ja, det är bara målen som saknas egentligen. Du säger, Niklas, att det är ett steg åt rätt håll idag. Väldigt ineffektivt framåt. Vad ska ni göra på måndag för att rätta till det? Gör mål. Nej, jag tycker att det var ett steg tillbaka senast mot Leksand, framförallt i defensiven. De chanser vi släpper till är ju vidöppna. Och det tycker jag inte ser på samma sätt idag. Vi har ett bättre arbete över hela banan och det är nöjd med. Sen naturligtvis så vi vill också ha fler mål och det är där vi är. Vi jobbar på det och så länge vi fortsätter att jobba och tro på det vi gör, då kommer det att vända. Det gäller liksom att rikta in sig på ytan framför kassen, se till så att målvakterna inte ser. Okej, tack så jättemycket, Thomas. Tack så mycket, Niklas. Tack så mycket.